Andra racet, andra kryssrundningen, Häcker ligger ganska klart i ledning här. Sen så är det väl då Tam och Karlstadpapporna i 213 trea. Sen kan nog Viktor och David ta någon fjärde plats. Ja, det är inte säkert. 364 har tappat lite grann på kryssen, men de har bra fart här nu. Ja, runda femma, det är riktigt bra, 364. 163 har seglat upp sig, sexa nu. Karlstad-tjejerna sjua. Killian åtta. Joseba nia. Ja, Gabby Malin, vad sa vi? Nia, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nia på Gabby Malin, det är bra. Så har vi tio här. Grabbarna Boys rundar väl som elva då. Är det Mora som kommer här? Det är det va? 12. Grabbarna.